Hejsan allihopa. Välkomna tillbaka till en ny video. I denna videon ska jag prata om APL-dagen dag 2. Jag har ju dock kan säga att det var inte så mycket att göra just idag. Jag har faktiskt fått ta lite bild och det var kul faktiskt att rita. Men det gjorde jag på ett vanligt papper. Jag ska rita en av bilderna jag ritade tidigare. Det var mycket svårare, men när jag gick på min skola så var det lättare. Ja, det beror på om man har ljus på den inte. Det beror helt på vad man gör. Så är det. Yes. Och nu ska jag skriva när jag kommer in om min APL-dag. Så det kommer inte hända så mycket de dagarna framöver, för det har varit rätt lugnt än så länge. Man vet ju aldrig när det händer något speciellt. Nej. Så är det. Yes. Och jag har min friskenstänge. Jag tror jag redan har haft det där, ni vet som går. Så är det. Yes. Ja. Vad vill jag nu säga? Jo. Det känns bra. Alltså imorgon, det här är min sista som är nytt om för er. För imorgon ska jag äntligen få bilda 20. Det hade blivit fantastiskt. Ja. Om ni varför jag säger praktik då nu. Det är för att jag filmar den här. 3 dagar i förväg. Så är det. Det kommer komma sådana videos nu under helgen. Så det kommer inte komma några godmorgon-videos på ett bra tag. För det var mina APL-videos jag ska lade. Yes. Yes, nu klir jag någonstans. Så där. Yes. Ja, men då har jag tackat. Jag ska titta på denna. Prata om praktik. Dagen nummer 2. Men säkert ska vi ändå berätta ut. Prata om sista dagen som gick några. Eller en reaktionsvideo. Ja, då hörs vi i nästa video. Gilla. Kommentera. Prenumerera, släpper in klart och dela, så missar ni aldrig nästa video. Kom ihåg ett bäst, hejdå.